Det har nu gått 2 år sedan den tidigare Formel 1-föraren Michael Schumacher skadades så svårt i en skidolycka i franska Méribel att han försattes i konstgjord koma. Monsieur Schumacher a été admis au centre hospitalier universitaire de Grenoble à 12h40 suite à un accident de ski survenu à Méribel en fin de matinée. Il souffrait d'un traumatisme crânien grave avec coma à son arrivée qui a nécessité une intervention neurochirurgicale. Il reste dans une situation critique. Idrottsvärlden höll andan, men efter en lång och intensiv vård på sjukhuset i Grenoble vaknade Michael Schumacher ur koman efter 6 månader. Därefter förflyttades han för rehabilitering i sitt eget hem i Gland utanför schweiziska Genève. Sedan dess har det varit tyst kring den tyske föraren. Schumachers familj med hustrun Corina och barnen Mick och Gina har valt att hålla Michael borta från rampljuset och varit väldigt fåordiga kring hans tillfrisknande. Och enligt Michael Schumachers advokat Felix Damm har allmänheten ingen rätt att veta hur 46-åringens rehabilitering går. Själva olyckan var en stor nutida händelse och ett föremål för rapportering. Men det finns inga sådana krav när återhämtningen tar vid och allmänheten hålls utanför. Återhämtningen äger rum i ett sjukhus och nu rör det hemmet, säger Damm i en intervju med den tyska nyhetsbyrån DPA. Michael Schumacher debuterade i Formel 1 1991 och körde in 7 VM-titlar mellan 1994 och 2004. Efter 91 segrar avslutade han karriären år 2012.